Okej, tillbaka för 43 gången och jag kunde knappt sova på hela den här veckan för nu har jag legat och tänkt här. Bruno hade ju nya fighter på gång för Royal Rumble. Och Bruno, får jag höra nu. Ja, nya fighter är det inte, utan jag ska däremot presentera 6 gubbar som kommer vara med i den här 30-manna Royal Rumble. Det är den här spöken, ja. Mm. Och det... innan, jag måste bara byta direkt, för det är viktigt att vi poängterar det. Så att segran i det där kommer alltså få en VM-fight på WrestleMania, va? På WrestleMania 9, ja. Så att det är värt mer än någonsin det där. Jajamän. Gubbar som kommer vara med i den här Royal Rumble, det är alltså Bob Backlund. Jaha. Trolig vinnare faktiskt. Ja. Han har ju pushat upp oss. Vi har Million Dollar Man. Han är ju tag team champion nu. Vi har Yokozuna. Vem får ut honom över topprepet? Ja, topprepet är det, ja. Får man vara flera och skyffla? Det får man, ja. Men de behöver nog vara flera om man ska få över honom. Vi har Undertaker. Det är också en toppgubbe. Ja. Vi har Besöker som brukar avsluta sina matcher genom att slänga ut folk. Precis, det är hans specialitet. Och så har vi ju Tatanka också som obesegrad. Fast det här kanske inte är riktigt hans grej då. Det var där jag ville gå in där. Han är obesegrad, men jag menar 30 man här, va. Det måste väl på något sätt vara lite legalare att torska. För många av de här 30, de där räknar upp, nu är det ingen som normalt sett torskar någonting. Nej. Det blir ju 29 som kommer förlora. Men det här räknas inte som en förlust om man åkte ur Royal Rumble. Men jag menar, det är ingen riktig match. Nej. Tror du att det bara är 30 toppgubbar eller kan man få se någon sån här Spick Hall eller Brooklyn Brawl? Nej, det här kommer bli 30 toppgubbar. Det är det. Dagens fighter. Ja, vi har 10 kanonmatcher, men den absolut största kanske det är Bam Bam Bigelow mot El Matador. Då har vi alltså ungefär som Backlund i förra programmet att Bam Bam Bigelow får nu sin första tuffa test. Ja. Och jag för min egen del tror jävligt starkt på Bam Bam Bigelow. Eftersom han har just det här som vi tjatar om, både profilen och en bra brottare. Men El Matador är en gammal räv också. Ja, han kommer med det här tjurfettar stöket. En annan toppmatch också, det är Macho Man, Randy Savage. Det är hans första fight nu efter Survivor. Vi ser knappt någonting med honom faktiskt. Men idag ska vi se honom mot Terrific Terry Taylor. Där är ju en gubbe som köptes från WCW och var stor där. Men som jag tycker blir han har varit för tag team champion i WCW nu då. Ja, jag tycker det är en kraftig besvikelse. Ja, han är dålig, ska vi säga. Matchen med borde vinna den matchen. Alltså vi har 10 fighter och det är toppgubbar i alla. Och toppfighten är alltså Bam Bam Bigelow mot El Matador. Vi dundrar över till arenan direkt nu. Crash. Och han möter Dark Destiny. Vet vi något om den här Dark Destiny? Nej, jag tror faktiskt att Dark Destiny är lite väl häftigt namn för den killen som vi ska få se. Jaha. Men jag hoppas för mig. Är det någon sotare som är mörker eller? Ser ut som Lillragans brorsa. Krälar omkring med en tomtuniform och drager sig genom skorsten och blev svart. Ungarna visar här tecken på att Crash ska göra det här greppet, men Bruno, vad vi har sett nu som jag tycker är glädjande, det är att han börjar tagga ner på det här crashandet och visa fantastisk greppskicklighet. Ja, han är väldigt teknisk och så han gör ett par helt underbara grejer, speciellt de här han roterar runt hela kroppen där. Ja, får de 360 grader uppe på skuldran då. Ja, fantastiska grejer. Jag vet inte vad han tänkte göra förutom att knäcka ryggen på Dark Destiny. Jag fattar inte hur en sån kille kan överhuvudtaget få komma in med det namnet. Ja, och med den sviden också. Det här kan jag ta om. Jag tycker det ser ut som Lillragan skulle vara den där kostymen. Jag kan ha fel, men jag tycker det påminner om Dark Destiny. Kanske han kan dra av huvan på den här gubben sen. Crash är ju väldigt stor, men även om man tar det i beräkningen så är den här gubben inte speciellt stor. Och framförallt är han ju ingen Rossi. Och ja, om han är något brottningsskicklig vet jag inte, för att han har inte fått någon chans att visa det. Men akrobatiskt det var han. Men jag skulle nog vilja se Crash ihop med Animal nu och det här nya Legion of Doom. De har ju kört tag team när de har turnerat i Europa nu då. Alltså de har gjort det? Ja.
Men jag har inte sett dem i någon, jag har inte fått sett någon riktig match med dem. Men du, jag tycker Krasch när han kom och han mjölkade så mycket med kraschandet inte var speciellt kul. Men sen han drog ner på det och visade sin brottningsskicklighet, det var en mycket angenäm överraskning. Jaha. Nu får han gå runt igen och skicka efter. Ja, det är inte speciellt vanligt att de slänger dem från ena kanten till den andra. Nej, han är, men nu kanske vi får se dem här. Först slår han bakåt. I, nej, det är han inte. Det var det här surplexgöret. Ja, det var lite grann utav det Bulldog brukar köra. Ja, men just det här, då snurrar han runt hela kroppen där och langar iväg dem. Så han har ju visat att han behövde väl den här imagen med att hålla på att krascha. Men sen han börjar brotta loss. Titta, kolla, ja. kolla. Oj, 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 oj. Då har sådana där grejer ska han hålla mycket på mycket snyggt. Och det där har vi sett han göra på ganska tunga gubbar också. Ja, den här killen är väl kanske inte mer än... Nej, nej, den här gubben får du slita fram en bredvåg för vägen. Men jag menar att... Jaha. Tycker det ser ut som lillraggan i Lars Wieden. Crash har kraschat Dark Destiny. Och Dark Destiny får nog gå hem och tänka över både sitt yrkesval och sitt klädval. Det här var första grepp och redan där började det gå. Titta här, titta här. Oj, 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 kolla, kolla, kolla. Åh, vad snyggt. Vi dunkar direkt på. Vad får vi se det? Vi får se Big Boss Man. Möta Nails. Ja. Han ska inte möta Nails. Tack. Vi har alltså ingen namn på den motorn. Ska se vem det är. Sen är Big Boss Man dockan som säljs. Och Big Boss Man batong. Ja, det är Barry Hardy där. Ja, det är Lillraggans bolare. Samma frisyr, samma hållning, kanske en 10-banne med möster. Säger inte mycket. Jaha. Ja, jag retar mig nog nästan mer på den där än vad jag gör på Nails för tillfället. Det får jag väl erkänna. Nails är åtminstone uppe i ringen. Ja, och han är bara med en gång per program. Oj, Hardy börjar med en höger och Big Boss Man kör den höger. Där tror jag en snabb fight. Nej, han fintar bort den lite. Vad är det på gång här nu? Men jag fattar inte varför kameramannen ska hålla på och titta på den där. Jag spårar ju fullständigt. Men någon spårar in en stund här. Lillraggans polare, Barry Hardy. Det är en kraftig elbow det. Ja, den var saftig. Ska han spränga någonting han gör? Och där är han upphäng. Och då är det en bossmanslam. Nej, det är det inte. Nej, det var en backbacker. Uh-huh. En bossmanslam, då tar han fart på motståndaren. Slänger in honom i repet först. Och så tar han honom i returen. Men du, han spöjar Nails. Ska han behöva möta så pass bleka motståndare som den här gubben? De går nästan aldrig när mellanfighter brun, utan de varvar som är likt de med höjda körer. Först Nails då som är vrålsvår, superstark och ruffig, och sen så Barry Hardy då som... Ja, men nu kör han enbart för att visa upp sig en sån här match. Ja, jag menar Hardy där... Där har vi en bortmatch. Oj, där bang, det är klart. Hardy borde bli violinist eller parkeringsvakt eller någonting, något lite lättare. Han på honom med batongen. Men han har väl inte gjort något speciellt oskyldt, har det? Han är ju en law breaker. Lagbrytare. Hur vet du det? Det är alla som möter Big Boss Man. Ja, så det tycker han alltså. Ja, så han är väl lite egotrippad Boss Man också. Ja, han har ju varit bad. Men han ger sig inte på dem med batongen i alla fall. Nej, men jag tänkte bara stackars Hardy har gjort med att han är en usel brottare. Kanske räcker för Boss Man.
Ska vi se vad clownen höll på med där då? Ja. Men du, jag måste säga det om den här clownen, att det verkar inte vara någon speciell ansikt där inne på, utan det är på alla, god som ond, liten som stor. Ja, det värsta av allt tycker jag är det att ingen ger sig på honom. Det kan bli en ganska tuff fight, Bruno. Nej, jag tror inte att det blir någon tuff fight. Vi har Louis Piccoli här som gjorde en bra match mot Virgil. Det gjorde en mycket bra match mot Virgil. Men Marginetti är inte lika slarvig som Virgil. Nej, det var ju slarv från Virgils sida. Han hade en flera gånger så sprang han på några minne och mer eller mindre sänkte sig själv. Påminner mycket i riggning om Macho Man Randy Savage. Den här sången förut ser ut som man har ekiperat sig på femman och tian. Men Spicoli går på direkt där. Får han göra det där? Det får han nästan när han är inne i ringen. Egentligen ska han ju vänta på klockan och ringt. Ja, detaljer. Det är inte förrän då matchen börjar. Och där får han igen på den där prylen. Hela köken fastlistade. Hög dropkick där. Ja, vad bra. Vad mycket bra. Bara lite orolig, Genetti, om man ska... Det är någonting snyggt på gång. Oj, oj, oj. Han dök alltså emellan andra och tredje repet där. Dök mellan repen. Där damer och herrar, pojkar och flickor. Det där är en svår grej. Mycket svår grej. Missar man där och landar in i det här kravallstaketet, då är man körd. Piccoli kommer med upp igen och som jag varnade för förut. Han gjorde en toppen match mot Virgil. Det var nästan så han blåste Virgil där på den här VM-fighten efter. Men sen lyckades Virgil reda ut det hela och vinna. Men det satt hårt inne. Vi ser om Spicoli kan göra en lika bra match som han gjorde mot Virgil. Eller kanske ska säga att Virgil gjorde en dålig match själv. Men Spicoli var bra. Ja, men här har Genetti börjat väldigt bra. Ja, mycket bra. De satsar tydligen hårt på Genetti. Jag tror ändå att det verkar vara att han pushas förmodligen då, som Bruno säger, mot Shawn Michaels. Ja, det kommer alltså bli en... Det är ett stort intresse för den matchen. Oj, oj, han kommer inte runt där, men det var snyggt. Oj, oj, oj. Snygga grejer. Hög spark där. Ja, det var någon bakåtsparksvariant då. Och hög var den. Är det några begränsningar med sparkar? Det är bara skrev om man inte får sparka. Jag tror det. Man får sparka över allt annat. En enkel, elegant krogserie där. Doja i skrinet, armen med nacken och sen så var det en doja i nian. Nu är det nog avslutningen här. Dyker han ner med en armbåge, va? Nej, det är knuten näve. Och där är det kört för Louis Piccoli. Martin Giannetti torpederar med... Han flög ner och drog en knytnäve i nian på honom. En high flying punch. Ja, samma sak alltså. Och Giannetti, han är ute efter Shawn Michaels. Och det blir väl en fight däremellan. Ja, frågan om det blir när Shawn Michaels har bältet också. From Baltimore, Maryland, weighing 225 pounds, Richard Myers. Han ställer upp i supertungvikt här. Och fram med spypåsar. Och allt för illamående för Bruno. Vad kommer här? Här kommer det 230 kilo yokozuna. Han har alltså Mr. Fuji framför sig. Vilken jävla fett säck.
De måste ju tro på ett liv efter wrestlingen. Yokozuna. Och jag säger det, den här killen ska alltså ställa upp på Royal Rumble. Och var med alltså i ringen där. Och var med. Och det enda sättet som de kan få ut honom så att han inte är med längre, det är att de ska lyfta honom över översta repet. Ja, lyfta behöver de inte. De behöver bara skyffla över repet, va? Bara. Jo, men jag menar, det kan vara en träffa man som går ihop. Jag menar, ja. Undertaker och besöker och... Det bör nog vara ganska många som hjälps till där. Partner grupp. Kolla in den här gruppen. Han har faktiskt inte varit så speciellt ond. Han har inte gjort något för att spela, förutom att han ser ut som han gör. Om man hoppar från första eller andra repen med arsle för ner i bröstkorgen på lera med 230 pannor. Jag vet inte vad du definierar det som. Det är klart att det är väl inte bad guy så. Det är klart att... ja, det är väl kroppen här som han stressar upp sig på. Men han slänger sig ner där, va? Och gör någon slags arselgrepp där han krossar dem. Och där kör han med saltslängandet som är sumo-variant. Men han lär ju bli kvar i staten ett tag för att de har inga fraktflyg som kan gå till Japan på länge. Och Yokozuna, han möter alltså Ricky Myers. Och skulle Ricky Myers väga hälften av Yokozuna, då skulle han väga 115, men det gör han inte. Oj, oj, oj. Och ju större de är, ju mindre gubbar ska de ha uppe. Men jag tror att han, Majs, han väger nog faktiskt 100 kilo. Nej. Han ser lite mot Yokozuna bara. Tycker han ser ut som en maratonlöpare. Men han har det där. Nej, det där är ett nytt grepp. Det var en body slam. Jo, man roterar lite av axeln först där. Och sen där han slår bakåt i någon slags ryskryssvariant här. Vi ska se om han gör det nu. Hör du, Anna? Också axeln upp grepprepertoaren. Men han har aldrig varit riktigt dålig i de fighterna jag sett. Han har fått upp fötterna där i någon spark. Han har lite varianter. Ja, för den otroliga vikt han har så är han ju rörlig. Men det såg vad Leila såg ut när han skulle springa. Men publiken var ju skräckslagen. Och här kommer avslutningen också. Nej, Majers får alltså då grävas ut ur Yokozuna. Godnatt! Oj, och du snackade om att han var inte en bad guy. Jo, han är en bad guy, men jag tycker ändå inte han har svinat tillräckligt. Det där, han måste ju trossa vinna matcherna på något sätt. Och hans bästa vapen är väl det här. Ja. Jag tycker han är extremt sadistisk. Skulle man vara riktigt sadistisk tillbaks, då skulle man skicka fram en spegel framför honom. Han kommer ut ur duschen. Men dusch i vanlig bemärkelse kan inte vara tal om, utan det måste väl vara någon biltvätt eller något han får köra sig igenom. Och där satt den här bruden och bara dräglade i åtrå efter honom. Det är nästan tidelag om man dollar vältrar sig med den där gubben. Fick han adressen till den där bruden på läktaren. Och här ser vi det här. Nej, det är den första grejen där. Han får en lägg på den. Och Majers hade sparat. Och där. Aj, aj, aj. Kommer en av mina absoluta favoriter, The Model, och han möter Bruno. The Model ska få möta Brian Costello. The Model, en topfighter, men då ska han ha bra motstånd. Ja, Brian Costello är inte värdelös, men är i det närmaste. Jaha. Ja,
Jo, kanske. Ja, det blir ingen jämn match där. Nej, det Model är alldeles för bra. Men det är när Model får hårt motstånd, han får ge sig några gånger och sen kommer igen och köra och kyrslå lite. Då är han fantastisk. Men vi får se här. Här kanske han bara ibland när, när det inte är utrymme för spex, då plockar han dem ganska snabbt. Han är otroligt bra brottare. Så Bruno, det kan vara bra att se några sådana matcher där han... där det inte blir så mycket av det här drivlet och underhållning. Bara för att man inte ska glömma bort hur bra The Model är som brottare. Ja, jo, det kan nog behövas för att det är nog ganska lätt att bli blind på alla de här. Ja, man tycker det är underbart det, hans agerande och spexigt och underhållande. Men att man då glömmer bort att han verkligen är en bra brottare. Och Brian Costello är redan nu i ett mycket brydsamt läge. Costello ska väl då vara irländare där med fyrklöven och gröna brallor. Oj! Model kör sin vanliga gympingrunda där för att markera sin överlägsenhet. Och sen han har med en doja där. Och sen har han, är det Boston Crab eller vad är det? Det heter han. Den får vi säkerligen se. Ja, tortyrgreppet där. Där de ger upp oftast och gärna några break efteråt också, efter det man blir uträknade. Vad får vi här? Body slam. Aj, nu gjorde Model bort. Jag missade han faktiskt en elbow. Ja, han missade inte egentligen, utan det var Costello som var smart där. Och nu börjar han jobba på armbågen här. Bulk Costello är lack på riktig Model Martell. Nu ska vi se vad du gör här. Han fastnar. Oj, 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 oj. Han fick inte med en barmkaste, men där såg man ju den var den superrutin. Då skickade han in en supergrepp och langade han bakåt. Var det en 20 eller var den laglig? Den var helt laglig. Ja, bra. För aldrig har jag sett honom vinna på något annat än den här Boston-grabben. Ja, kanske mot någon lätta motståndare. Här slår han bakåt. Garanterat. Oj. Nu tror jag att det är dags att arkivera Costello snart. Men du ser här i skillnad mot Nail så såg du att han tryckte inte runt halsen utan runt käkarna istället. Alltså under Model följde reglerna. Oj, oj, oj! Ja, han fick vänta. Han hade tänkt när han dök där och slå runt va? Men det blev fast i någon varje. Nej! Han är verkligen illa ut Model här. Han har åkt på ett par grejer här. Ja, han var ju helt klar där och sen slapp man av där och var för säker alltså. Ja. Och så lite jumping kanske. Nej, han har inte tid med det. Nu ska han köra sin Boston-kräda. Och den är... ja, det är väl en variant på de här sharpshootarna där. Fast den är... ja, den här har väl mer åt ryggen till. Jaha, ja. Gärna när jag... nej, han idag... det är som sagt, han tycker att det var för enkelt motstånd. Han slarvade till en stund där. Då fick han skärpa upp sig. Men det är för enkelt motstånd. Då arkebiserar han dem snabbt. Jag vågar nog kalla det här för kvällens huvudmatch, va Bruno? Ja, det är i alla fall kvällens klart jämnaste match. Ja, och att det är inte för att det är två dåliga utan för att det är två mycket bra brottare som möts. Ja, vi har alltså Bam Bam Bigelow mot El Matador. Och här vågar åtminstone inte jag spekulera. Vad säger du, Bruno? Ja, det beror precis på... Bam Bam Bigelow är alltså en 70 pannor med och är ovanligt bra brottare för att vara så tung. El Matador... han är inte lika bra brottare som El Matador. El Matador är ju bra alltså, men låsningar och sånt, jag vet inte om han ska ge sig på sådana saker på Bam Bam precis. Nej, och få med han i armkast är nog så vi kanske får se lite annorlunda brottning från El Matador då. Ja, han kanske är upp på repen när du kör de här tjuvfäckningsstukarna. Det går inte helt fel om vi finner det.
Matador är ju en härlig good guy, men hans problem har ju varit att det är inget fel på profilen, men att han upprepar samma kast hela tiden. Det är armkast och låsningar. Och många gånger mycket effektiva, men det just det där bristen på variation vi har hämtat upp på. Ja, att det kommer för mycket samma saker hela tiden. Jag tror han får satsa på en helt annorlunda brottning idag i alla fall. Om han har tänkt vinna. Men å andra sidan får Bigelow sin svåraste test hittills. Jag vill inte påstå att han är slut om han inte grejer El Matador, men då får han ju halva tag till på sämre gubbar. Där ja, lugga honom och sen kanske komma med den här tjuvfäckningsbilen. Men Bigelow är stark, men han får runta där. Dropkicks kan väl El Matador också? Jo, det kan han. Och det är sånt han får utnyttja. Jag menar utifrån, komma in och så dra iväg. Men där är... Oj. Ja, det var snyggt! Mycket snygg grej, ja. En smart grej också. Ja, mycket smart. Snygg och smart. Det är sådana grejer. Han måste använda Bigelows egen kraft emot honom. Men det är ju det här med låsningar. Ja, men man kanske kan trötta ut dem. Men nu håller han ju gubben på avstånd dit i alla fall. Men det var, jag tror på lite dropkicks. Han gjorde en snygg grej på ett Matador. För Bam Bam Bigelow, han väger alltså 70 kilometer med Matador. Men han lyckas svänga där ett kast. Det var inte så mycket svårt. En kraftig boll. Oj, sånt. Där använder han alltså Bam Bam Bigelows egen kraft för att spöa. Där. Ja, mera. Men det är en dropkick nu. Nej. Oh, det går kanske. Nej. Oj. Det var precis det jag tänkte säga. Och funkar det inte så... Då är det kört. Nu är det nog plocka pinn. Och det är det nu... Han sätter in ett blixtlås i bröstkorgen. Vad skulle han springa på den där prylen för? Och försöka... Ja, det är ju inte rätta greppet. Nej, jag menar, det går inte. Vet. Men det kanske är en reflex där. Han har fått in ett läge och sen bara dyker han på det där. Intränade grejer. Men det var dumt. Där kanske en dropkick eller något av hans dyk från repen där med sin tjuvfäktningsmördarpryl hade varit bättre. Och sen in, snabbt slå och så ut igen. Mexarna på läktaren har lagt ifrån sig sina tacos. Skaja nu, för nu är deras favorit. El Matador i en mycket farlig och pressad situation. Runt och som en dropp. Där ja! Ja, men du vet, att han blev uppfångad där igen, va? Det är farliga grejer. Där hade han så bra fart. Ja, han måste ha hög fart på såna grejer. Så han har fått in 3, 4, 5 högerkrokar. Kom igen. Ja! Du sitter alltså och håller på titta sånt här. Nej, inte så. Jag menar, jag... Det gör inget om Bigelow vinner, men jag vill se på vilket sätt Santana skulle kunna vinna. Och nu är han rätt ute. Nu är det klart. Nej. Ja, det får vem som helst vinna för mig, men just det där strategiska hur han ska grejas mot den här tunga jobben. Där ja. Och sen gör... Nej. Han gör onödiga grejer. En big splash. Här kan det vara slut. Det är klart. Det var slut där. Du, det var fan bara 30 sekunder innan höll han på torska Bigelow. Men det här tycker jag var en bra fight. Det var en bra match, ja. Och vi får ju säga så pass att Tito Santana gjorde ett bra försök. Ja, jag kallar det här mer än ett försök. Det var en jämn match. At a total combined weight of 498 pounds, the team of Laverne McGill and Chris
Chris Horn och Laverne McGill. Det måste ha varit något problem där när han skulle välja Laverne på en lirare. Men de möter ett par toppgubbar. Ja, det är alltså Tag Team Champions. Världsmästarna. Ja, och här har vi Million Dollar Man, Teddy Biasi och IRS, Irvin Arsh Eister. Alltså Money Incorporated, världsmästarna i Tag Team. Och det här är ingen titelmatch eller vad skulle vi säga. Det är det inte. De får inte sätta titeln. De får sätta titeln på spel, men de får inte tillräkna sig en sån här match i, när de måste försvara titeln var 30 dag. Och det har vi någon som jag gärna skulle se få stryk. Ja, framförallt skulle jag vilja veta vem det är och vad hans uppgift är i den här reklamen. Nu i alla fall så är formen igen och talar om att nu är det dags att pröjsa skatt. Och det är det ju snart också tyvärr. Men nu är det dags att pröjsa skatt och det möts av ett, ja, inte jubel direkt, men något buande. Men Money Inc, Scheister och DBAC, jag tycker de var bra förut. Sen såg jag den här då mot Lidl och Dom som de torskade, men den rullade en kanonfight. Och sen dess har de fan blivit ännu bättre. Jag tror det är deras rutin som har tagit ut sig efter. De har inte kört som tag team sådär jättelänge. Men de har växt ihop. Alltså. De har växt ihop, ja. Det är väl bra. Och Ville Westla, han har stött ut några mycket blygsamma kommentarer i stil med att Money Incorporated är världens bästa tag team någonsin. Han har ju tappat massa gubbar nu. Han har ju bara Money Inc och Mounty som vi inte har sett speciellt mycket av. Nej, heller. Mounty måste vara skadad eller någonting. Jag tror han är det. Fast han hade ju faktiskt gått en fight mot Bret och Hitman Hart efter han blev världsmästare. Men Mounties brorsa däremot har jag sett har börjat jobba som Raymond Russo. Han har börjat jobba som sån här intervjuare och sånt, ja. I WWF. Raymond, vad heter han efternamn? Russo. För att Mounties heter ju Jack Russo. Och de är alltså kanadensare? De är kanadensare, de kom från Montreal bägge två. De körde ju tag team som The Fabulous Russos för några år sedan. Men The Mountain, mycket bra brottare och han höll ibland på att slå Tatanka. Och då, men då var han så sugen på att stå och sjunga sin låt. Men jag saknade Mountain. Men den troligaste orsaken, Bruno, det är väl nästan en skada på honom. Ja, det tror jag. Antagligen är han skadad. Jag har inte läst om honom att han skulle vara någon annanstans. Nej. Det har aldrig varit snack om det heller. Han fick ju en VM-kör då som jag sa mot Bret Hitman Hart efter... Vad var det efter Survivor Series? Nej, det var före Survivor Series. Och det var ju snack om att han och Bulldog skulle mötas på Survivor Series. Ja, så var det. Jag vet inte, då var det kan ha varit vem som helst av dem som var skadad. Men jag menar, de brottar sig tätt och intensivt så att det är klart ibland behöver de vila. Men här kan det vara en skada på dem. För The Mount är ju en mycket populär badding. Och han är så skön att se när han sjunger sin låt och lever sin. Vi kanske ska försöka komma ihåg att det är en fight på gång här också. Och Chris... Det här har vi en Million Dollar Dream, så det är ingen fight på gång längre. Nej, då är det kört, va? Det här ska vara slut nu. Chris Horn och Laverne McGill. Det är väl Chris Horn här, va? Som... Jag vet faktiskt inte vem som är det, men jag tror att det var det, ja. Som Teddy Biasi körde in en Million Dollar Dream på. Nej, de här gubbarna ska alltså vara i ringen på det här Royal Rumble. Nu är det dags att stoppa stålarna i käften på Chris Horn. Men sen kommer då Irvin Scheister att ta tillbaka inkomstskatt. Introducing first, from Vero Beach, Florida, weighed 240 pounds, here is Terrific Terry. 109 kilo väger den här killen och det är Terrific Terry Taylor. Och han möter Bruno. Han möter alltså Matchman Randy Savage. Och det är en kille som vi är väldigt sällan får se. Han går inte speciellt många matcher. Nej. Vem har förlidit? Eller han går många matcher, det ska jag säga. Land går. Of Hope and Glory, det är en engelsk låt. Är han engelsman alltså? Nej, men den låten han alltid haft bara. Och som jag redan sa på Survivor Series, det här snacket är nog Macho Man. Ja. Jag menar sviden där och hatten och färgsammansättningen. Det är väl inte macho att se ut som en vandrande jordgubbe längre.
Ja. Antagligen inte. Hans skräddare tror jag, han måste ha gått på LSD 150 år innan han satt på den här speeden. Terrific Terry Taylor. En besvikelse du. Ja, det är en kille som har kunnat mycket mer i ringen än vad han har bevisat än så länge. Och men han kan ju liksom vända här också. Vi har sett många. Ja, Lance Cassidy vände ju då förra veckan lite grann. Men Terrific Terry Taylor, alltså till min förvåning berättar Bruno att han har varit ganska stor i ett annat program. Var det VCV? Ja, han var stor det. Som han var stjärna, han körde tag team ihop med bland annat Greg det här med Valentine. Jaha. Som har varit en annan kille som har varit väldigt stor i WWF då. I WWF alltså var stora, inte VCV. Ja, de har varit stora i bägge förbundna de två. Men Terrific Terry Taylor, jag stöker till det. Han har inte varit så länge i WWF nu då? Nej, nu har jag inte varit med, vad kan det vara, några månader. Nej, och vi fick ju se på fighten med honom och det var, han fick ju oavgjort mot El Mata då, fast då var han ju egentligen på torsk, men tiden gick ut och så var någon annan fighter. Ja, han var till Lance Cassidy där han också gick tiden ut. Ja. Ja, tyvärr en ganska tråkig gubbe. Ja, lite för tråkig gottning. Och ja, och dessutom ingen speciell profil så agerande så att man skulle kunna tänka sig honom som en högkvalitativ loser, men inte som en toppgubbe på vinnarsidan. Nej. Jag kan inte tänka mig det i alla fall. Nej. Men han har ju gått, vi har ju fått sett honom vinna en och annan match också. Jo, men oavsett om han har vunnit så har det inte varit speciellt roligt och inte speciellt spektakulärt. Det tog för sig matcher. Vi ska kolla nu om inte Matchman kommer vara uppe på repen och flyga lite grann. För det är han kanske bland de bästa nu när inte Superfly är med i WWF längre. Ja, Jimmy Snuka, vad tog han egentligen? Han håller på i andra förbundet. Ja. Jag tror att den som flyger bäst nu i WWF är nog Matchman. Ja, men de här sista stora fighterna, det har inte varit så mycket utrymme för det. Det var mer stationär brottning. Vad är hans absoluta favoritgrepp? Är det ett flyggrej och avslutning? Ja, han har en och annan flygning som han avslutar sina matcher med. Har du sett den där bilden eller filmsnutt? Och vi hade ju en där på hans bästa grej. Han är väl att dyka i allt. Han dyker som 3-4 meter sen. Oj, det där var snyggt. Han kontrar ett ankast där. Terrific Terry Taylor drog ett ankast. Och matchman Randy Savage kontrade det. Drog ut det. Macho Man, han är förbannad nu kanske. Terry Taylor sa något nedsättande om hans kostymering, vilket jag måste säga är fullt förståeligt. Men Macho Man kunde inte ta det utan nu är han lack. Nu fick han in en ganska kraftig smäll i ansiktet på Macho Man. En högerkrok gick in där. Rappt han rakt över, Taylor. Kanske vi får se ett dyk. Ah, man tog sig runt snart. Oj, oj. Där har vi något av matchmans favorit. Om han dyker där uppifrån och så ut. Oj, och nära kravallarna där. Ja, han var inne med huvudet i paketet. Det där är ganska farligt för att det där måste ju vara onödigt, det var ju nästan klart där, men det är att han ska styla då och bjuda publiken på grejen. Men matchen med vi såg Terrific Terry Taylor gick in i ringen igen bara för att domaren skulle börja om räkningen. Jaha, på honom då bara? Ja. Nej, han började om på bägge två. Räknar han utanför så räknar han på båda. Varför gjorde han så då? För att de skulle kunna fortsätta eller? Ja, han vill väl ha fortsatt match här. Oj, snygg grej. Snygg grej. Jag trodde alltså att Macho Man skulle pensioneras nu efter den sista kriget. Var inte det på gång det snacket? Nej, han har ju varit nära sådär och lägga av, men
Jag tror att han håller på ett tag till. Finns det stålar att hämta så fortsätter han, men han verkar återhämta sig knut där efter var det samma slämde eller? Nej, det var någon BM-fight efteråt va? Ja, där Razor Ramon hjälpte till. Och Mr. Perfect. Har det hjälpt mig som sen. Först var Mr. Perfect med och då jag sönder bögen på en som tappat lite mot Victor. Sen går alltså Mr. Perfect över och börjar brottas med matchen med Randy Savage mot Victor och Razor Ramon. Och det där är väl inte slut ännu. Det kan ju bli det att matchman möter både Ric Flair och Razor Ramon och Perfect, och sen blir det någon ful grej i slutet mellan Perfect och matchman. Det är ju inte omöjligt. Nej, det är inte omöjligt. Men å andra sidan, Bruno, vad är det som är omöjligt i det här grejen? Ja, det var en ganska svår fråga. Ja, det skulle vara då att hålla reda på alla intriger. Dallas är ju, du vet, det är nästan löjligt jämfört med de här intrigerna. Men Terry Taylor har haft en mycket, mycket bra period. Oj. Han rev ner dämparna för Taylor. Ja, det är ju faktiskt inte tillåtet. Det är det inte. Jag såg en lirare läppstift där på andra bänkraden som applåderade för fullt. Ja, det blev inga av den grejen. Där hade du det där strupslaget samma som Undertaker kör. Är det en million dollar dream-variant eller? Det är en sliper där. Det är en variant på en... Million dollar dream är lite mer invecklad va? Mm. Ja, du håller vänsterarmen på ett annorlunda sätt. Fint upplockat där av Terry Taylor. Jag tycker faktiskt att Terry Taylor har revancherats en del nu, det får vi nog säga. Men det var det att vi hade väldigt höga förväntningar på honom eftersom han var så stor kille i andra förbunden VCV, och i början var nästan ledstruken person. Där var snut. Lugga honom på den där dropkicken genom att hålla sig kvar i det. Men han är skakad fortfarande. Oj. Nej, där tog jag verkligen. Det var en snygg grej. Mycket snygg. Det var en ganska typisk matchman också. Men kan det vara så att matchman har lite skada kvar eftersom man inte håller på duken från repen speciellt mycket? Nej. Ja, det är mycket möjligt att han är skadad matchman i och med att vi har sett honom så väldigt lite också. Ja, och sen ingen repdyk, för det gör han ju fantastiskt bra. Men nu är det ju trots allt han som är mest trött av de två. Ja, det syns helt klart. Han hade ju mycket tung period när Terry Taylor var på gång för fullt. Sen kom han igen, korta period, tog ut med vinnare. Och sen springer han på de här rökarna igen. Så att han är ju klart den som är mest pressad. Han håller inte länge till, Bruno. Nej, nu börjar jag faktiskt tro på att Terry Taylor tar den här matchen. Kan vara så att Terry Taylor var lite underskattad sen. Först överskattad när han kom till WWF, och sen blev han en besvikelse, och då har alla trott att nu kan vi plocka han hur som helst. Farlig grej. Vi har sett honom försöka det här förut. Det var väl mot El Matador tror jag, och då missade han det också. Han tar sån tid på sig där, Terry Taylor, när han står på EFN. Kan matchen, och där fick man en till bokstapp matchen. Alltså ska han gå nu? Jaha, nu är det där till. Nu var han på gång att ge upp då. Vad signalerar han här för något? Nu får vi se. Nu får vi se att dyka. Och han kan dyka högt och långt. Ja, det gjorde han inte där. Det är nog en skada på honom, så att han ska få den där lilla epileptiska spasmen precis när matchen är på gång igen. Men du såg här hade tittat, så vill vi poängtera här att när vi sitter och skryter om matchmans dyk, så var det, då förstår jag att ni blev väldigt besvikna på det där dyket.
Eller hur, Bruno? Ja, det var ju definitivt inget ute. Det var knappt att räkna som dyk. Precis, men det måste ju bero på att folk vill se han dyka, men han kan bara gå upp och markera för att han är skadad. För jag har ju sett som en sån här kavalkaden på honom. Otroliga dyk. Nu ska vi se, nu är han på väg upp igen. Ja, men jag undrar om du vet, han vågar inte förra gången. Vi får se en elbow här kanske. Antagligen så blir en elbow. Ja, där var bra hägg. Det var lite dum vinkel där på kameran. Men jag har sett han igen, det där är det. Åh ja, det är bara lite halva ringen. Macho Man Randy Savage har slagit Terrific Terry Taylor. Men det var en hård match. Ja, Terry Taylor gjorde väldigt bra motstånd. Ja, det var tufft. Mer motstånd än vad vi trodde, för jag trodde faktiskt att man skulle vinna ganska lätt den här. Ja, jag vill nog påstå att han plockade på rutin, inte på fysik här, Martin. Okej, en sak kan vi konstatera direkt. Bam Bam Bigelow klarar sin svåraste test hittills. Och jag åtminstone är övertygad om att den här grabben kommer marschera snabbt mot toppen. Bruno? Jo, men det stämmer. Han kommer alltså få kanske VM snart. För att så pass bra är han och stor. Jag tycker han är vassare om du tar de här natural disasters, va? De har inte samma, de är inte lika bra på brottet som honom. Nej, de är lika stora men inte lika rörliga. Och apropå stor, den här superslämmiga fettsäcken Yokozuna där. Vet vi något om honom? Nej, jag har hört att BVF vill säga att han verkligen har varit sumo champion då. Det tror jag inte riktigt på. Men jag kan inte säga att det inte är så. Den grabben väger alltså 230 pannor. Kan han få en titel förut? Ja, det kan han få. Han är ju bad bara, han visar sig bara kroppen. Han kan få en titelmatch, men ja. Han måste ju göra någonting först. Okay, han har inte något speciellt. Han har ramlat neråt bara. Men vinner han Royal Rumble så? Hör du, en kort fråga bara. Vad har British Bulldog tagit vägen? Jag vet inte det. Antagligen så är han skadad. Det kan vara så att han har slutat vilja ha mer pengar eller någonting. Men jag tror att han är skadad faktiskt. Han hade en ganska hetsig period där ett tag. Mm. När han blev inte kontinentalmästare. Vi kan alltså redan nästa vecka få reda på ett par fighter till. Eller någon fight till för det ska vi ha, ja. Och mer gubbar som är med i den här. Innan vi slutar idag. Jag vill bara, mina evighetstjat om de här uppläggen, men vad har vi för angelägna upplägg? Vi vet inte om det blir fighter, men vad har vi för upplägg? Det är väldigt lite upplägg nu faktiskt, ja. Mot vad det har varit då. Men du har ju det här Shawn Michaels mot Jannetty, det är ett jätteupplägg. Ja. Den matchen kommer. Kommer den på Royal Rumble så kommer den på WrestleMania. Och sen har vi... Nails mot Undertaker har varit lite grann, de har försökt bygga upp. Ja, just det. Men det har inte varit så jätteuppbyggd på den då. Och sen men det är inte mot en motståndare, men han fettsäcken där, Idi Amins brorsa där, han verkar vara någon splitting med sina managers. Ja, och det är samma sak där, det kanske kan bli någon match mellan honom och Kim Chi då. Jaha, ja. Det är inte omöjligt. Och vi har ju det här Ric Flair mot Mr. Perfect. Det är, ja, det, jag tänkte, det är ett ständigt upplägg, det behöver inte ske på grann. Samma Macho Man och, vad heter han, Razor Ramon, det är också ett upplägg. Det finns några. Men det är inte lika många upplägg som det var förut. Nej, och de är inte lika markanta heller. Men vi kör nya informationer om en vecka. Vi gaggar lite om upplägg, men vi är förvånade, Bruno, för att sist nu till Survivor Series var det ju massor med upplägg, va? Nu är det inte så många upplägg, men du vet, det kan på en vecka hända massor med grejer. Och Bruno är då med och kollar i tidningar och ringer staten och fixar allting. Så vi är tillbaks om en vecka med rykten och sanningar blandat i en härlig kompott. Vi syns då!